Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag har blivit sjuk, tyvärr. Så att jag vet inte om man hör det på min röst. Att jag har ont i min hals. Just nu, tack och lov, så är det lite bättre så att jag kan filma. Men det har varit alltså ett helvete typ hela dagen. Och i hela helgen som var, idag är måndag. Och ja, jag har haft ont hela helgen i halsen. Skitjobbigt. Men i alla fall, idag så ska jag göra en Fashion Nova-video. Och den här videon är då även i samarbete med Fashion Nova. Vi har en liten kategori den här gången. Och det är, eller säger man kategori? Jo. Kategorin den här gången är underkläder. Så att vi har jättemycket underkläder. Sen har vi även något, två mjukisset tror jag. Och några pyjamasar. Så att det här blir väldigt, väldigt roligt. För att annars så tar jag väldigt mycket blandade kläder. Men jag tror inte jag har gjort en underklädeshal från Fashion Nova någonsin. Kanske någon gång, men typ inte. Så det här blir jättekul. Vi har som vanligt en stor, fullproppad påse här med alla kläderna. Och allting kommer finnas länkat i min beskrivning som vanligt. Men ja, jag ska inte stå här och babbla massor, utan vi hoppar rakt ner i påsen. Och vi kan börja med den här bodyn. Oj, way. Den ser ut så här då. Alltså den är så otroligt fin. För det första så har den liksom en sån här BH- en ganska rejäl liksom så här BH, så ingen push-up, men ändå lite så här värderad och så. Och så har den där string, och så är det liten så här alltså mesh vinge, alltså en liten kjol typ som står ut så vid midjan. Ja, svårt att förklara, men ni ser säkert när jag har den på mig. Dock så var den här lite svår att filma när jag har den på mig. Dels så tycker jag att det var lite fult, för att jag kan inte ha ingenting under den, utan jag måste ha trosor under den. Och jag tyckte det var väldigt svårt att hitta på trosor då som skulle vara snygga att ha på film, så alltså när jag skulle visa den. Så att jag är inte jättenöjd. Jo, det var väl lite nackdelen då, nu när jag har tagit väldigt mycket underkläder som är väldigt genomskinliga och sånt, att jag måste ju ha typ nipple covers på mig och trosor när jag ska filma try-on-delen. Och det var lite tråkigt, för att det blir liksom typ lite orättvist mot plagget då, om ni förstår. Och sen borde jag tagit den här bodyn i en storlek mindre. Jag tycker att den här var ganska stor i storleken. Jag tror att det var en small, om jag inte säger fel. Men för att den här var ganska så stor. Så att själva trosan satt inte alls bra på mig. Så att det sög jättemycket. För annars så var den här väldigt, väldigt fin. Så att vi kan väl göra så då. Som sagt har jag ju provat den här med trosor på. Är det någon som vill ha den, så skriv till mig i DM på Instagram. För att den här kommer inte jag kunna använda, för att den var som sagt alltså för stor för mig. Så att den här skulle jag nog säga passa som en medium. Vi går vidare till en till body. Och den här är lite liknande. Så den här, alltså den här är också så fin. Så den har, ni ser hela är typ i mesh. Och sen har den som spets. Så att den ändå är lite så här täckande över liksom där bröstvårtorna sitter och sånt. Den har justerbara band, det hade även den andra ifall jag inte sa det. Och sen har den också sån här volang, alltså så att det går ut i midjan lite så som en kjol. Alltså att den går ut lite så. Jättegulligt, alltså jag älskar sån detalj på bodys, eller på underkläder liksom. Jag tycker det är jättefint. Och den här var tyvärr också lite stor. Så att den passade inte riktigt heller. Så att den här skulle jag säga också typ passade snarare en medium. Eller typ en stor smål. Och som sagt, jag vet inte riktigt. I alla fall en storlek större än den jag tog. Det här är också smål, ja. Ja, men en medium skulle jag nästan säga. Så att återigen, skriv till mig ifall du skulle vara intresserad av den. Så skriv till mig igen. Så skickar jag det här endast mot betalning av frakt. Vi går vidare. Och då kan vi ta ett litet nattlinne. Eller teddy. Alltså jag vet inte vad den här heter. Om det heter typ teddy eller något. Jag kan ha säga fel, men jag tror det. Teddys. För det känns som att man kollar på underkläder och i kategorier så är det så här teddys and bodys eller något sånt. Så jag tror typ att det här kallas något teddy-grej eller något. Jag är inte helt undra. I alla fall så är det som ett litet nattlinne som har en öppning fram till. Så att, och den här kan man då även knäppa, alltså man sätter på sidan så då via spännet där fram, vilket är väldigt, väldigt smidigt. Och den här har också liksom som en värderad BH inbyggd så. Vilket är nice. Alltså det är snyggt. Och den här tror jag typ har lite push-up faktiskt. Lite har den, ja. Väldigt, väldigt fin färg. Och alltså väldigt, väldigt fint. Det här, och färgen. Ja, men det sa jag ju. Precis. Ja, alltså jätte, jättefin. Och den kommer även med ett par matchande trosor. Och jättesöta trosor. Alltså jag gillade de här trosorna. Dock så gillar jag inte när de bara är som ett snöre. Alltså där bak.
Jag tycker att rumpan får lite konstig form då. Men annars blir det väldigt satta trosor. Och det är ju nice att de matchar till den här. Ja, så att jättenöjd med den i alla fall. Vi går vidare och då har vi en... Det här, eller är det här det som är teddy? Kanske. Jag vet inte. För det här är en body. Eller liksom typ shorts. Alltså det är som en liten shorts. Grej. Jag vet inte, alltså jag vet inte vad jag ska kalla det riktigt. Men den här lilla dressen i alla fall. Och den här är så fin. Alltså färgen lite så här typ babyblå eller typ lavender lila eller typ så här pastelllila eller något eller pastellblå, jag vet inte. Lite svårt att avgöra faktiskt, men jättefin i alla fall i så här spets, jättefin spets. Och sen är det ju då att den har liksom så det är shorts helt enkelt. Och så har den sån här band som är jättelånga. Som man då knyter runt nacken och sen tar man ner den och så kan man knyta den runt midjan. Det är väldigt, väldigt, väldigt fin. Vi går vidare och då kan vi ta det här nattlinnet. Eller, alltså nattlinne är det ju inte riktigt. Men jag vet inte vad vi ska kalla det. Den här klänningen, alltså vad säger man? Kan ni snabbt kommentera vad man kallar det här? Underklänning? Eller så, nej, vad säger man? Jag får hjärnsläpp, alltså det känns som att jag borde veta det här men jag vet inte. Så att jag ber om ursäkt. Ja, men den här då, nästa. Alltså den har liksom en lite lila kjol. Och sen är det då själva BH:n på den, typ, eller vad man ska säga. Är så här blommönstrad. Så det är vit mesh med då lila blommor på. Alltså jättefin. Och så verkligen så underbart fin. Och den här kommer också då med ett par matchande trosor. Som är då i samma färg. Återigen en sån här... sträck bara till trosa så. Men annars i alla fall nice att ha till den. Vi går vidare och det känns som att det är väldigt mycket lila idag. För här har vi en till lila sån här liten klänning. Ja, vi säger som en klänning. Så så att den ser ut så här. Och BH:n ser ut så. Den är liksom spets och så har den som ett extra band som sitter där så här ovanför spetsen. Som jag ringar in bröstet. Jättefint. Och den här knäpper man där bak. Så att den här är då även ett hål liksom där bak. Då istället som den här röda jag visade hade ju så här fram till då man knäppte den. Så den här är liksom där bak då. Så att ja, ni fattar, ni ser. Jättefin. Och i det här meshet då som är själva liksom kjolen på den. Har den små prickar. Ja, och ja, jag tycker det är jättefint. Lite såhär gulligt typ. Så att, väldigt, väldigt nöjd med den här. Och den här kommer även med ett par matchande trosor. Också jättefina trosor. I såhär lite spets. Men de har fortfarande bara streck i rumpan. Så att, det är ett minus. Men annars jättefin. Ja, alltså jag kände typ att det blev lite andfådd. Jobbigt med att prata lite. Men it's okay, okay? Vi fortsätter. Och då har vi ett blått sätt. Lite såhär, ja men mörkblå typ, eller väldigt, väldigt såhär blå, väldigt blå skulle jag säga. Ja. Så att den lilla klänningen ser ut så här. Och så mesh i själva kjolen. Och BH:n är i såhär spets, väldigt såhär mjukt, härligt såhär spets tyg faktiskt. Och det som är lite speciellt med den här är att den har pärlor. Så att själva BH-banden så där är pärlor fram till. Inte hela, men den har även såhär som man kan justera längden på banden här bak. Men ja, jättefint att det är så här guld och pärlor i alla fall. Alltså det tyckte jag om jättemycket. Och även trosan till den här har också pärlor bak till. Så. Och det var ju jättebra, mycket bättre än när det bara är ett litet streck. För att jag gillar inte jag så mycket som sagt. Så de här trosorna måste jag säga att jag gillade väldigt, väldigt mycket. Väldigt, väldigt fina. Vi fortsätter, vi har ett till blått set. Och den här klänningen, den är lite mer typ åt det turkosa, alltså typ som mörk turkos skulle jag väl nästan säga att det är. Helt i spets och den här sitter ändå upp i halsen och så är den ändå så här lite urringad typ, alltså den har ett så här hål framme vid bröstet. Väldigt, väldigt, väldigt fint och ja, väldigt, väldigt fint på passform och jag är jättenöjd med den här lilla klänningen. Och den kommer då med matchande trosor som har så här streck bak till. Men har lite, ja, finare spets resten av trosan i alla fall. Så, oj nu har de här snurrat sig jättemycket så jag kan inte riktigt visa. Men vad i hela helvete är det som sker här? What the fuck? Ja, jag orkar, alltså den här bara snurras. Fuck. Men ni fattar grejen, eller ni ser när jag har dem på mig också.
Så, ja. Vi går vidare med en body. En rosa body med små diamanter fram till. Och jag har en likadan typ. Jag tror att det är typ nästan en exakt likadan. Fast i typ beige. Sedan tidigare. Som jag älskar. Har haft den i flera år. Haft den på, fotat hur mycket som helst i den. För att jag älskar den. Så att nu har jag då även en i rosa. Alltså babyrosa. Jättesöt. Alltså den här gillade jag väldigt, väldigt mycket. Så den här kommer förhoppningsvis komma till lika mycket användning som min gamla. Ja. Ja, jättefin. Men väldigt, väldigt då genomskinlig och så. Så att det inte är jättefin på film nu i try-onen kanske. Men om ni tänker er utan då trosor och nipple cover så blir den här väldigt, väldigt fin. Vi går vidare och då har vi ett set med typ små shorts och ett litet linne. Det är liksom en topp som är bara i spets. Så här. Ja, alltså jättefin. Med då så här matchande shorts. Men de sitter väl typ mer som en, alltså en trosa. Lite högmidjade ändå. Så ja, alltså jättefint sätt. Jag har inte haft något liknande sedan tidigare tror jag. Så att det här var väldigt, väldigt roligt. Och jag är väldigt, väldigt nöjd med det här. Det här vill jag faktiskt ha massor med skojiga bilder i. Till my OF. Så, ja, eller det kommer bli en hel del fotograferingar i de här grejerna dit kan jag ju säga. Nu har vi 1, 2, 3 pyjamasar tror jag. Och sen har vi då 2 mjukissätt. Så vi kan börja med den första pyjamasen som är rosa. Och åh, den här är så fin. Så den är i rosa spets. Men den har så här 2 lager. Så att det är först ett lager som inte är spets. Och sen är det ett lager med spets. Liksom. Ja, väldigt, väldigt, väldigt fin färg. Och väldigt så här gulligt. Alltså, ja, I like very, very, very much. Och shortsen till det sitter så här. Jättefint sätt. Det är dock typ inte så jättemysigt. Skulle jag väl inte påstå för att det är så här i spets. Så att det är någonting bara med det som inte är så jättemysigt. Men det är väldigt, väldigt fint i alla fall. Så att jag är väldigt, väldigt nöjd ändå. Vi går vidare till någonting mysigare. Då har vi det här pyjamasetet. Som är randigt med lite rosa spetsdetaljer. Och det här tyget är väldigt, väldigt mjukt och mysigt. Så det här är verkligen en så här mysig pyjamas som man typ längtar till att sätta på sig och gå och lägga sig i. Linnet har liksom som diamanter på själva bandet. Och det här går även justera så att man kan göra det längre och kortare och så. Och sen är den så här grå och svart randig. Med då så här rosa spets sen där upp till. Jättefint verkligen. Den har även en liten rosett så. Så det är bara randiga shorts med så här spets ned till. Väldigt, väldigt sköna och mysiga och fina. Ja, och det här linnet är lite längre. Jag hade typ nästan velat att det var lite kortare för att det hänger över shortsen väldigt mycket. Men det gör inte så mycket egentligen. Så. Men ja, väldigt, väldigt fint sätt i alla fall. Så ja. Då har vi den sista pyjamasen och den här är också bara jättemysig och jättegullig. Den har citroner på sig. Så att linnet först har vi här. Så det är lite så här ribbat material, jättemjukt och skönt. Har en lite så här bolang upp till, också så här jättegulligt. Och så har den knappar, det är fake knappar där fram så att de går inte, de bara sitter där för lite dekoration. Och justerbara band, skitbra. Och sen bara en massa citroner på. Alltså jättegulligt. Och shortsen ser ut så här. Så det är bara ett par enkla ribbade shorts med citroner. Väldigt, väldigt, väldigt mysigt och gulligt pyjamas set. Väldigt nöjd. Nu har vi då 2 stycken mjukis set kvar. Och vi kan börja med det här som är ett kjol set. Så att toppen är croppad. Den har en liten så här ros fram till. Den har så här dubbeltyg framme vid bröstet så att, som täcker bröstet liksom. Och sen har den ett lite tunnare då tyg som går lite längre ner. Jag vet inte om man ser det igenom så. Men så att det är ändå så här tryckt att den har ja, med tjockare tyg vid brösten i alla fall. Och färgen är lite så här typ beige och lite typ aprikos hållet. Eller är det bara jag? Jag tycker typ att den går lite till, eller vad säger man? Säger man aprikos? Den är lite åt det orange-rosa hållet typ. Ja, jättefin färg i alla fall. Och den här kommer med en kjol. Och den här kjolen har inbyggda shorts. Så att, alltså jättemysigt. Och tyget är verkligen så jättemjukt och härligt. Samtidigt som det här är väldigt, väldigt chill och mysigt.
så är det fortfarande väldigt fint och man kan typ nästan klä upp det här lite också. Men jag tänkte typ ha det lite som en så här vardagsmjukis sätt typ så. Ja, och kjolen är lite eller ganska kort och så och utsvängd. Jättegulligt sätt, så det är väldigt, väldigt nöjd med. Nu har vi det sista sättet för den här videon. Alltså det är så jävla varmt just nu att jag tänker när fan kommer jag använda det här. Men ja, det kommer ju faktiskt en tid snart då man fryser. Och den tiden är inte så långt bort heller, tyvärr. Men ja, det här är då ett shortset med en långärmad tröja. Det är en svart stickad tröja. Jättemysig och gosig och så. Som man kan ha sen när det blir kallare och man fryser. Längtar inte dit, men i alla fall fint. Alltså jag gillar ju såna här svarta tröjor och stickade tröjor. Asnice. Och den här kommer ju då med ett par shorts i samma material. Inte så här jättesnygga, men till tröjan så blir det ändå ett så här, det är ett nice set. Ja, jag skulle aldrig använda shortsen för sig själv, men tröjan lär jag använda för mig själv ändå. Men alltså ett mysigt sätt att ha på sig när det är lite kallare sen. Bara ha hemma då, för att jag hade inte gått ut i det, det blir för kallt för benen. Men att mysa i hemma typ framför film, det kommer jag göra med det här. Det var då allting jag hade att visa i den här halen. Jätteroligt verkligen med lite alltså, variation på hal. För att jag gör ju, som har ju som sagt inte gjort någon med underkläder tidigare från Fursnoa. Så att ja, det här var jättekul för mig. Hoppas att ni också tyckte att videon var rolig att kolla på. I så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Och allting finns som sagt länkat i min beskrivning. Så ja, ni får ha det så bra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!